Our last fight of the evening is gonna be in the welterweight title fight from Fight Gym Odense, Morten Djursaa. Ni match också titta. Det är lite stans för oss. Det är också som vägde in på 76, kom ihåg. Have you prepared yourself for the final? Yes. Yes, it's not the restaurant. Assan and Njie, give me a mic. Assan väger in på 77,0. Snyggt. Okej, and